Nu ska vi prata om enhetscirkeln och formler. Här har vi enhetscirkeln där vi vet att x-koordinaten ges av kosinus för vinkeln v. Det vinkeln v är då vinkeln mellan x-axeln och radien. Y-koordinaten ges av sinus för vinkeln v. Och sen kan vi med hjälp av sinus och kosinus uttrycka tangens för den vinkeln också. Och ett varv i enhetscirkeln är 360 grader, vilket innebär att om vi utgår från en godtycklig vald punkt, exempelvis denna, och går ett varv, innebär att vi går ett varv, så kommer vi tillbaka till samma läge. Och det innebär att sinus är periodisk med perioden 360 grader. Om vi börjar den här punkten, går vi ett helt varv, 360 grader, så kommer vi tillbaka till samma läge, det vill säga samma värde på y-koordinaten, och det innebär att sinus är periodisk med 360 grader. Och det kan vi skriva på följande sätt. Sinus vinkeln v är lika med sinus, och så har vi vinkeln v, plus n gånger 360 grader, där n är ett heltal. Vi kan ju dels tänka oss att vi går åt positiv riktning, då går vi plus 360 grader, eller går vi negativ riktning, ja, då går vi ju att n är negativt. Så n anger hur många varv vi går i positiv respektive negativ riktning. Och på motsvarande sätt så har vi att kosinus är periodisk med perioden 360 grader. Om vi börjar den här punkten, går 360 grader, så kommer vi tillbaka till precis samma läge. Det var precis samma värde på x-koordinaten. Och det innebär att vi kan skriva att kosinus för vinkeln v är lika med kosinus för, och så är vinkeln v plus n gånger 360, där n då är ett helt. Så då har vi sett att sinus och kosinus båda har perioden 360 grader. Nu ska vi kolla på att det finns ett direkt samband mellan sinus och kosinus. Nu ska vi ta den här halva enhetscirkeln till vår hjälp. Det innebär att vi tar en vinkel v från x-axeln så vi kommer ut till en punkt AB. Och tar vi vinkeln v från y-axeln så kommer vi ut till punkten BA. Vi ser då att x-koordinaten på den röda blir då y-koordinaten på den blå. Och y-koordinaten på den röda blir x-koordinaten på den blå. Så om vi börjar och tar ut A på den röda. Det är ju kosinus för vinkeln v som är x-koordinaten. Sen tar vi ut A på den blå. Och det kommer vara sinus 90 grader minus vinkeln v. Eftersom A här är y-koordinaten, det är sinus. Och sen ska vinkeln mellan x-axeln och upp till radien. Och vi vet att det är 90 grader mellan x och y-axel. Och så måste vi dra bort vinkeln v. Så det blir 90 minus vinkeln v. Och eftersom båda anger A så innebär det att kosinus v är sinus 90 grader minus vinkeln v. På motsvarande sätt så kan vi skriva att y-koordinaten för den röda, sinus för vinkeln v, kommer att vara kosinus för den blåa för x-koordinaten, 90 minus v. Och det innebär att vi har sambandet att kosinus 90 grader minus vinkeln v är sinus vinkeln v. Så här har vi direkta samband mellan sinus och kosinus. Nu ska vi först använda oss av halva enhetscirkeln. Vi säger att vi har en viss punkt med x-koordinaten A, y-koordinaten B för vinkeln V. Sen säger vi att vi lägger på 180 grader. Lägger på 180 grader, det innebär att vi kommer få en punkt här nere. För här är det 180 grader. Och den är precis på motsatt sida. Så den har negativt A, negativt B. Så nu har vi då hela enhetscirkeln. Och det innebär att sinus för vinkeln V plus 180 grader blir minus sinus V. Så vi ser att y-koordinaten är ett positivt värde på B. Här får vi ett negativt värde. Och på motsvarande sätt får vi att kosinus för vinkeln v plus 180 grader blir minus kosinus v. Här har vi positivt a, här har vi negativt a. Och då ska vi kolla vad händer med tangens för
Vinkeln V plus 180 grader. Ja, tangens är ju sinus genom kosinus för den här vinkeln. Och då har vi nyss konstaterat sinus för vinkeln V plus 180 grader. Det är minus sinus V. Och kosinus för V plus 180 grader är minus kosinus V. Och då har vi då minus och minus, så vi kan skriva det här som sinus för vinkeln V delat på kosinus för vinkeln V. Och sinus delat på kosinus är tangens för den här vinkeln. Så det här innebär att tangens är periodisk med perioden 180 grader. För att se, tangens för vinkeln V är samma sak som tangens för V plus 180 grader. Så sinus och kosinus har perioden 360 grader, men tangens har perioden 180 grader. Så nu har vi kommit fram till ett antal samband från enhetscirkeln. Nu tänkte vi sammanfatta de här. Det första hade vi då periodiciteten. Att sinus har perioden 360 grader, så lägger vi på 360 grader så får vi tillbaka precis samma värde på sinus. Samma sak gäller för kosinus, också periodisk med 360 grader. Tangens däremot är periodisk med 180 grader. Och sen har vi då samband som vi känner igen sedan tidigare. Vi tar 180 grader minus vinkeln V, vad gäller för sinus respektive kosinus. Och sen har vi då, om vi tar vinkeln V plus 180 grader, vad det blir för sinus och kosinus. Och sen har vi även då, vad händer om vi tar negativ V, det vill säga att vi går åt negativa hållet i enhetscirkeln. Vad ger det för sinus och kosinus? Och så hade vi då sambanden mellan sinus och kosinus. Sinus 90 grader minus vinkeln V är kosinus V. Kosinus 90 grader minus vinkeln V är sinus V. Så här har vi då ett antal olika användbara samband från enhetscirkeln.